Då ska vi börja jobba med nästa kapitel i matteboken och du kan slå upp sidan 29. Då ser den sidan ut så här och börjar med tal 97. Och vi ska göra det första talet tillsammans. Ser det ut så här att vi har 32 plus 26. Då ska du precis som vi har gjort tidigare när vi har övat det här, att du tittar vilket tal är det största av de två. Jo, det är 32 naturligtvis. Det andra talet, 26, ska du dela upp. Och du ska alltså dela upp det så att du tar 10 tal först och 1 tal sen. Och 10 talsiffran, en tvåa, då är det värt 20 alltså. 1 talsiffran är en sexa. Då är den värd 6. 32 plus 20 plus 6. Så räknar du ut det här om du vill. Använder du en miniräknare. Det viktiga är att du skriver just i den här ordningen. Så leta på det största talet först. Dela upp nästa tal i talsorter. Till exempel 10-tal och 1-tal. Och om vi tar uppgift 2 här då. B. 97B. Så står det 47 plus 21. Vilket är det största talet? Jo, 47. Skriv 47 plus. Det andra talet är 21. Dela upp det i talsorter. Vad är tvåan värd? 47 plus 20. Plus 1. 47 plus 20 plus 1. Och så lägger du ihop det, gärna med en miniräknare om du vill det. Och får ett svar som är 68. Nu kommer du att få jobba vidare lite med uppgift C. Så du kommer att få pausa filmen nu och gör uppgift C. När du har gjort uppgift C så startar du filmen igen och så ska vi gå igenom svaret. Då är du färdig med uppgift 97C och då hoppas jag att du har skrivit på det här sättet. 64 plus 10 plus 8 är lika med 82. Och har du inte det så pausar du filmen och så gör du om. Går vi vidare med uppgift 98 och då är det ju subtraktion minus. Här har vi ju 50 och ska ta minus 13. Då gör man på ungefär samma sätt. 50 skriver vi bara av. Det här talet delar vi upp i talsorter. 50 minus 10 minus 3. Och så får du som sagt gärna räkna ut det här på min räknare. Om du vill det. Vill du ha lite extra utmaning så räknar du huvudet. Nu gör du på egen hand 98B och C. Så pausa filmen nu och när du har gjort B och C så tar vi fram ett svar. Då är du förhoppningsvis klar med 98B och 98C. Då tar vi fram rätt svar. Och jag hoppas att du har skrivit på det här sättet. Var noga med att skriva alla led här. Och har du inte skrivit exakt så här så rättar du, suddar, skriver om det behövs. Då går vi på uppgift 99. Alfons har 37 samlarbilder och Hugo har 42. Hur många har de sammanlagt? Alfons har 37, Hugo har 42. Tillsammans har de. Pausa filmen om du är väldigt säker på hur du ska räkna nu. Annars hänger du kvar en liten stund så tar vi några ledtrådar här. Då vill du ha några ledtrådar kanske och då tänker vi så här att de undrar ju hur många samlarbilder har de sammanlagt. 37 och 42 har de och då handlar det naturligtvis om addition och plus. Vilket tal är störst av de här två? Just 42. Då skriver du 42 här. Plus. Och så delar du upp det här talet i talsorter. Trean, vad är den värd? Och sjuan, vad är den värd? Sen plussar du ihop alltihop gärna med miniräknare om du vill. Pausa filmen och räkna ihop.
Du borde ha fått ett svar som ser ut så här. Nu börjar du förhoppningsvis känna dig lite säkrare på såna här uppgifter. Så pausa gärna filmen nu och så jobbar du klart med 100 ABC och 101 ABC. Så går vi igenom svaren om en liten stund. Så, då har du förhoppningsvis kommit fram till de här rätta svaren. Får vi hoppas. Pausa gärna filmen och rätta ordentligt nu. Se till så att du skrivit alla led. Har du inte gjort det och behöver sudda och göra om, så var noggrann med att göra det. Gör på rätt sätt. När du är färdig med den här sidan och har rättat klart, så tittar du på tavlan vad du kan jobba vidare med. Bra.